vidare. Det finns en stjärn. Okej, what? Åh jävlar. Jag kan inte se vart den ena börjar och den andra slutar. Och jag har den här i färgen. I do not know. Nej men snälla, det här är det roligaste jag gjort. Såg ni ens? Nu kommer de ner här igen. Va? Fisk, vad heter det? Spindel, fisk nu. Nej men hej, tjena, tjing tjing. Jag hoppas att ni tittade på min Primark-haul nyligen. Och ni var så många som bara, oh my god, du måste göra en YouTube-video. Och jag vet att jag inte riktigt har ett full face, don't mind that. Vi har ju då lite roligt, jag ska prata lite mer om, jag köpte en parfym. Vi ska också prata om lite svamp, lite... vad heter den? Flawless Glow i alla fall, Charlotte Tilbury Dupe. Vi ska prata tinted moisturizer, vi ska prata läppprodukter, vi ska prata fransar, vi ska prata grejer. Och vi ska prata massa grejer. Och jag vet att jag köpte den här, jag pratade om den här ju. Det här är Hair Gem Stamper. Men den tänker jag att jag kommer göra en specifik reel slash TikTok om. För det känner inte riktigt att jag behöver glamma till mitt hår riktigt idag. Så den kommer. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle göra ett litet, en liten video. Och för er som inte vet vad Primark är, så är Primark en brittisk butik från början. Det är alltså en brittisk kedja. Eller är det brittisk? Nu blir jag jätteosäker. Jo men det är det. Det är superbilligt. Det finns kläder, barngrejer, smink, väskor, heminredning, you name it, de har det. Och Primark finns i väldigt stora delar utav hela Europa, inte i Sverige tyvärr. Och jag var ju då nyligen i Italien och passade på att snäga lite bits and pieces som jag var sugna på. Så idag tänkte jag att vi testar det tillsammans. Jag tänkte att vi skulle börja med lilla The Perfume. Det här är alltså en 5 euro, allting är euro. 5 euro och natural parfym. Och den här är 50 ml, så 1 pund per 10 ml. Nej, inte pund, jag kommer säga pund. Och jag menar euro. Men det är bara för att jag är van att handla i punden liksom. Så här ser den alltså ut. Och jag har använt den här i 2 dagar redan. Jag tänkte ändå att jag ska ta på den och beskriva den lite mer, för den luktar fantastiskt. Den har då som sagt rosé. Eller rose menar jag, förlåt, inte rosé. Nu har jag druckit lite mycket vin, inte idag, men rosé, whatever, det är vår, låt mig vara. Ros, tonkaböna som är väldigt sött, och neroli som också är en blomma. Det står också på locket av den här, så står det att det är en floral, aromatic och vanilla scent. Jag tycker att det är spännande att man beskriver den som en vaniljscent, men man tar inte med det på noterna. Jag tycker inte att den doftar jättemycket vanilj. Har ni hängt här ett tag så vet ni att så vet ni att vanilj är min favoritnot när det kommer till parfym. Jag älskar typ allting vanilj. Det är en rökig vanilj, en söt vanilj, en fräsch vanilj. Det finns en tillfälle för varje liten vaniljnot. Och den här är väldigt blommig men fräsch, inte supertung. Jag tycker inte heller att rosen tar över. Jag kan tycka att ros blir lite så här tantigt eller lite, inte så fräscht liksom. Det blir inte den här överhuvudtaget. Och som sagt, jag har använt den i flera år. Så jag tycker verkligen om den här, jag tycker att den håller helt ok, speciellt för en fiver liksom. 50 spänn, nej euron kanske ligger lite högre nu, så vi säger 60 spänn då. Really nice, det var det första då. Och jag köpte ju, jag har redan använt några av de här, för jag sminkade några av mina vänner i helgen när jag spelade in den här. Och det här är alltså en 15 beauty blender svampgrej. De här är svinbra. Men jag köpte ju då också den här, och jag måste testa den här idag. Det här är alltså en så kallad body sponge. Men alltså det är så många som har använt den här till ansiktet, så jag ska gå och blöta den här. Det här är alltså inte, den här är torr. Och den här kostade 3,50. Och alltså, I'm so excited för att se hur stor den här blir. Så ni ser ju nu då, typ hela min kind. Låt mig gå och blöta den, så ska vi se. Alltså, nej. Det här är det bästa jag sett. Ser ni storleken på den här? För det första så är den så jävla mjuk. Den här är ju alltså egentligen gjord för. Den heter då Body Sponge. Use damp or dry with a liquid foundation. Så att det går absolut till ansiktet. Or powder or and or self tanners. Så att jag tror att tanken är mycket så här kroppssmink, ni vet så här flytande bronzer, krämprodukter, du vet, med skimmer och sånt i. Men alltså jag ska testa den till foundation och ser ni hur stor den här är. Alltså jag har stora händer och den är så stor. Nej men alltså den är så stor. Oh my god, det kommer vara liksom boom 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 and done. So I'm excited. Jag ska strax det. My lord, jag rekommenderar det här istället för en slime, ni vet så här. Ni vet, man behöver lite stressboll. Det här är mycket bättre stressboll. Jag skulle kunna sitta så här, ja. Åh, så skönt. Okej, den är väldigt mjuk. Okej, spännande.
Jag ska också, nej vi tar den här nu då. Det här är alltså då en PS då, som är Primarks egna sminkmärke är det då. Alla heter PS någonting liksom. Det här är deras Flawless Glow Radiant Glow Primer Foundation Hybrid. Och det är ju då precis, och den är också skimrig som ni kommer få se. Det är ju precis så som, aha, den är plomberad. Det är precis så som Charlotte Tilbury Hollywood Flawless, ni vet. Jag ska bara få upp den här. Beskrivs. Nu så. Och sen också en skruv. Ah, det är en sån också som Hollywood Flawless. Okej, vi ska se här då. Jag har köpt den här i färgen Buttermilk. Ah, fuck yeah. Och vi ska se hur den här ser ut. Jag kan säga att direkt så ser den sjukt lik. Åh, jävlar. Okej. Spontant första intryck är att jag har testat så många såna här dupes. Ni vet, som försöker imitera Charlotte Tilbury Hollywood Flawless. Jag klipper in en bild på den om ni inte vet vilken jag menar här. Och den kostar ju typ, ja men 600 spänn typ. Och ingen lyckas riktigt. Men den här är så lik den. Okej, what? Jag var bara tvungen att ta fram den här produkten. Det här är, min är lite avskad för jag använder den så himla mycket. Men det här är alltså den som den försöker dupa. Och jag måste typ, nu kanske inte färgen kommer vara perfekt. Men jag tar ut en sån. Och jag tar ut en bredvid. Och jävla, konsistenserna är till och med sjukt lika. Jag kan säga förresten att jag, i Hollywood Flawless så har jag färgen Ett Fair och Buttermilk då, och de är väldigt lika i färgen. Inte identiska, men väldigt lika. Åh, jävlar. Jag kan inte se vart den ena börjar och den andra slutar. Okej, det här är, jag vet att vi allihopa försöker dupa Charlotte Tilburys produkter, för de är ju väldigt dyra och otroligt fina och otroligt populära. Men det här är by far den bästa dupen som jag har testat för den här. Så om ni har tillgång till en Primark, ni åker på en semester i vår eller sommar eller så, spring definitivt in och köp den här om ni vill ha en bra dup på den här Charlotte Tilbury produkten För den är helt vansinnigt lik. Jag är inte ens säker på om jag skulle ha märkt skillnaden på den här och, eller alltså på, ah gud, jag tappar orden nu typ. Jag vet inte ens om jag skulle märka skillnaden om det här var ett blind test, ärligt talat. Den är väldigt lik både i textur, hur det känns och hur den ser ut. Och det brukar alltid vara någonting, till exempel Elfs variant är mycket mer pigmenterad till exempel och så. Ah shit, so pretty. Okej, very excited about that. Nu fortsätter vi med Tinted Moisturizer. Back again. Nu är det dags för den här lilla svampen. Men nu ska vi då, alltså det här är PS. Och My Perfect Color är typ deras olika foundations. Och de har så många. Och det är väldigt tydligt att de försöker att dupa olika, så här, vad heter det, kända produkter. Jag vet inte exakt vilken de försöker att göra här. Men den heter i alla fall bara Tinted Moisturizer med Radiant Finish med Niacinamid och Hyaluronic Acid. Och jag har den här i färgen. I do not know. Jajamän, 2 02. Och den här kostade 6 euro. Och den här ska vi då testa såklart. Oh. Och se hur den känns. Och framförallt så vill jag då, åh, framförallt då så vill jag ju testa den här svampen. Tjong tjong tjong. Jag älskar ju färgade dagkräm. Jag tycker typ att det är livet. Jag tror jag bara, oj, den var lite tjockare än vad jag trodde. Den var också väldigt gul, ska jag säga. Men jag vet i alla fall inte exakt vilken produkt de försöker att dupa. Men nu ska vi få äntligen få testa den här enorma svampen. Nej men snälla. Det här är det roligaste jag gjort. Okej, vilken jävla tinted moisturizer då. Jag kan säga att jag har gjort ganska många såna här testa Primark videor på min YouTube-kanal. Vi brukade ju ha, eller min fästman och hans far och så brukade ha ett hus i Spanien. Och i Spanien finns ju Primark givetvis. Gud, den är ju väldigt svårt. Det är ju inte så mycket precision om ni förstår. Utan det är ju lite så här. Den träffar där den träffar. Typ så här mitt i brynet och så. Inte kanske det smidigaste. Men alltså jag älskar den då. Så nu fort det där gick ändå eller? Jag tänker kanske att man får komplettera lite med en mindre svamp. Eller så kanske man kan använda sidan lite, vi ska se. Man kan använda den liksom för att trycka upp här.
Eller så gör man fan i att göra något annat först, typ brynen som jag gjorde, för att jag hade ingen brynprodukt, så jag bara, nej men jag kör. Jag älskar svampen. Alltså den är skitrolig, alltså verkligen. Jag kan bara tänka mig, den är också precis lika mjuk som några av mina favoritsvampar. Verkar inte suga upp speciellt mycket produkt. Lite svårt att avgöra, men jag tycker i alla fall att jag har fått en jättefin finish. Lite svårt som sagt att komma åt, men samtidigt inte omöjligt. Och jag gillar den verkligen, jag tror verkligen, nu kommer vi ju in i en period där i alla fall jag använder mycket typ så här kroppsoljor, alltså vad heter kroppsbronzers, jag vet inte om man ska kalla det riktigt det, men ni vet liksom, för att jämna ut hudtonen och så på kroppen. Du vet, jag som är genomskinlig och blå och sådär, ni vet. Så, ja, damn, okej, okay, älskar den här. Okej, okay, det kanske är att ta i, men jag är väldigt nöjd med mitt köp. Och framförallt är det väldigt roligt. Kan vi prata om tinted moisturizer då? Lägg ner svampen, Margareta. Den är jättefin. Wow. Jag hoppas verkligen att ni ser. Det här är alltså en 35 ml tub för ja, under 70 spänn. Jag vet inte exakt vad euron ligger på, men 6 euro. Och det är ju verkligen inte mycket pengar. Och kolla vad otroligt tjusig den är. Jag kan säga i alla fall, det var det jag skulle säga förut. Jag blev så jävla distraherad av svampen. Att jag har ju gjort väldigt mycket såna här... vad heter det? Jag ska bara borsta mina brun så länge. Primark-video tidigare. Och basen har inte alltid varit bra, ska jag säga. Utan det har funnits ganska mycket dåligt. Och mycket av det som jag har testat på kanalen tidigare finns fortfarande att köpa i butik. Den här Primarken som vi var på i Bologna, Italien, var ganska liten. Och hade väldigt begränsat. Som sagt, de hade inga ögonprodukter överhuvudtaget. Förutom fransar och mascara, liksom. Och det var ju tråkigt, så jag kunde inte göra ett full face, liksom. Men... den här var i alla fall sjukt fin. Det är de inte alltid, baserna. Så that makes me happy, men jag kan inte sluta. Jag vill ha den här på hela min kropp. I love you. Jag tycker den här är så jävla kul alltså. Shit. Undrar om jag är lite över- eller understimulerad just nu. Det är lite svårt att veta. Alltså gud, jag köpte ju den här också, jag ska bara ta ut den här. Jag har ingen setting spray, de hade inte en enda setting spray i butiken. Det är ju en av mina favoritgrejer annars att testa. Nej men alltså kolla, det är alltså en, okej, okay, man får inte göra så här inne. Ska vi se. Såg ni ens? Nu kommer de ner här igen. Här är de. Kan man ta upp den? Låt mig göra en gång till så ni ser dem. Åh gud, tror att inte Fredrik är hemma och skäller på mig för att jag blåser såpbubblor inomhus. Och Moa Gräs, om du tittar på det här, min syster åtta på 8 år, vi blåser inte såpbubblor inuti, hemma, inuti, inomhus, men hur som helst då, så är den, kolla. Så man kan, det var, jag trodde ändå att det var batteridriven den här, men det är en sån här liten fläkt. Då kanske den här kan gå till damerna ändå, det var, jag trodde att det var en sån här man kunde i alla fall trycka på en liten knapp och köra en stund, jag kan ju göra så här faktiskt. Men hur som helst, inte helt dumt. Bara en liten side note. Jag har ingen concealer och jag har inget puder. Så jag bara slänger på det lite snabbt. Och jag kom på att jag har ju inte heller någon bronzer. För det fanns inte heller någon som jag inte har testat tidigare. Och jag köpte ju bara saker som jag genuint ville testa liksom. Så jag lägger bara lite, och då menar jag verkligen bara lite krämbronzer. Och det är Bondi Sands, nej förlåt. Det är Nude Sticks, men den heter Bondi Babe. Förlåt. Så jag bara lägger superlite. Alltså älskar den här svampen. Den är, vilket jävla genidrag. Varför har jag inte haft en så här stor svamp innan? Va? Okej, okay. Jag passade på att göra en jättesnabb liten eyeliner bara. För att jag inte har några ögonprodukter ifrån PS, alltså Primark. Och jag gjorde en eyeliner. Det här är faktiskt en brun eyeliner. Jag vet att det ser väldigt, väldigt svart ut i kameran. Men det är en brun eyeliner och det gör väldigt stor skillnad i typ så här hur hårt det är. Och den har jag gillat jättemycket. Och det är Huda Beautys... vad heter den exakt? Fine Liner Quick and Easy i Very Brown. Och den här är väldigt liten och smal. Den här svarta har jag använt massor av gånger. Det är en av mina favorit eyeliners. Inte min absoluta favorit, men en av mina favoriter. Och den bruna är just lovely, tycker jag. När jag vill ha något enkelt och simpelt som verkligen funkar. Nu ser ni, har vi lite kvar. Jag tänker att jag kanske gör klart ögonen förresten. Det här är en mascara. Och den heter Sweet Lashes. Where you going, girl? Den här heter... eller den här kostar 4 snurr. Vilken är det som ser ut så här? Vilken... vilket poppis märke. Titta bara bland mina mascara. Jag känner igen den här så väl.
Den här är ju obvi en dupp på något, men jag kommer inte ihåg vilken mascara det ser ut så här. Jag vet att jag är en fransk kind of girl. Jag älskar att testa mascaror, men jag har inte så jättemycket att heja på. Jag testar den här är då svart då. Väldigt separerande, du kommer inte få några spider lashes here. Och jag kan säga det också, när jag lägger mascara, det här är en av mina bästa tips, då tittar jag ner i en spegel, då lägger man ingen produkt, eller väldigt mycket mindre i alla fall, på locket. Väldigt fin separerande mascara, om man tycker att det där med typ fisk, eller vad heter det, spindelfransar inte är så fint. Men på mina fransar så kommer det här att bli väldigt mesigt. Jag tycker också att det är så svårt att testa mascaror, för att det, alltså det handlar ju så jädrans mycket om vad man, alltså vad man har för fransar själv och vad man vill få för resultat av det. Men jag kan säga det, väldigt väldigt separerande mascara, alltså den flyttar fransarna otroligt fint. Och det gör inte alla, jag gillar i alla fall inte klumpiga fransar, speciellt inte eftersom jag gillar att ha lösögonfransar över, så vill jag inte att de ska se klumpiga ut, för det gör liksom inte lösögonfransar. Men det är ju kanske ingen värsting mascara. En mascara som jag tyckt väldigt mycket om på senaste och använt väldigt mycket, det är faktiskt Telescopic Lift, som är relativt ny ifrån, oj här ligger det hår, ifrån L'Oreal. Annars vet ni ju att min dunder favorit är Supreme Volume, där var du, nej heter den så, jo Volume Supreme ifrån Art Deco. I love that, den är lite annorlunda i wanden, den har den här lite bredare, den här typen av, vad heter det, borste gillar jag väldigt mycket. Så väldigt personlig preferens, absolut inte en dålig mascara, det går inte heller riktigt att avgöra om en mascara är dålig tycker jag, för en av de viktigaste grejerna med en mascara, jag kom på att jag ska göra mina underfransar också, en av de viktigaste grejerna med en mascara är ju att man inte blir svart under ögonen under dagen. Och det kan ju, oj, oj, det kan ju inte jag säga nu, för att ni får ju inget wear test. Jag borde ha planerat in det, men det är mycket nu, flytt och så, rest vad det är. Nästa grej som vi ska testa idag är då ifrån märket Sosu. Jag vet inte riktigt hur man säger det, men det är ett otroligt populärt brittiskt fransmärke. Väldigt fina fransar, har testat dem många gånger. Det här är skaparen av märket. Det här är deras exclusively designed for Primark Glam Lash Collection. Och det här är då stylen som heter London. Och ja, det ska vi testa. Okej, jag klippte av en bit på fransarna för att jag har inte så långt frans, eller så. Jag vill att de ska bli bekväma här inne och inte peta på en. Så jag klippte av en liten, jag vet inte om ni ser här hur liten bit det är, men ja, det är ungefär en, några knippen liksom. För att det ska vara bekvämt. Okej, one on one. Mascara först. Franslim, mitt favorit är Duo, det gröna, det är latexfritt. Passar ofta känsliga ögon om ni har rinniga ögon och så vidare. Och det är väldigt lätt att applicera. Så jag tar fransen, lägger lite, sen lägger jag ner den här på mitt bord. Medan jag, vad heter det, limmar på det andra. Sen låter jag de där ligga på mitt bord i typ 30 sekunder. Man behöver egentligen inte det, de här torkar väldigt fort. Men ett kladdigt lim kommer vara lättare att sätta på än ett blött lim. Så jag låter det bara sitta i typ 30 sekunder innan jag klappar på dem. Okej, när det har gått 36 så tar jag en pincett. Se till att den är ren så att den låter så här. När ni ska applicera så att det inte är gammalt lim på den. Då kommer ni fastna i själva fransen. Och om det är en bra frans som är mjuk i bandet och så, då ska det här gå på en sekund för mig. Och gör det inte det så tycker inte jag om fransarna typ. För att jag pallar inte vänta fyra gånger tills de är mjuka liksom. Jag håller någonstans i ytterkant. Lägger först, jag gissar lite ungefär vad mitten ska vara. Sen så tar jag ytterbandet först och fäster. Och sedan tar jag inre delen. Och fäster. Och de där fäste svinenkelt. Sen får man ju då givetvis dubbelkolla så att den sitter längst hela fransraden. Det blir lite lättare att sätta på en frans när man har eyeliner, men det är absolut inget måste. Sen brukar jag bara trycka upp den så att mina fransar och lösfransarna sitter fint ihop. Och så får man nästa. Voila! Ett par perfekta fransar. Mycket enkla att sätta på. Och verkligen superfina. Nu önskar jag att jag hade köpt två par till liksom. Men förhoppningsvis så håller de länge.
Jättefina. Om det är något om det är någon av mina vänner som kommer åka relativt snart till en Primark i närheten, så ska jag definitivt tvinga dem att köpa några till. Style of alltså London, superfina. Nu ska vi gå vidare till, ja, vi kan köra highlighten emellan. Det här är PS Pro. Vet ej vad skillnaden är. Jag antar att de här kanske var lite dyrare. Det här är i alla fall deras Cream Highlight Luminous Finish i färgen Champagne. Och det fanns flera utav de här. De här kostar för övrigt 5 pund, nej, 5 euros. Eller som min mormor säger, och då undrar jag vilken är rätt. Euro, nej, euro måste det heta. Annars så vägrar jag vara med. Hur som helst, det här ska ju onekligen vara en dupp på Charlotte Tilbury. Och det fanns då också blush och contour skulptgrejen. Men de var slut, denna som fanns var den här. Och jag älskar ju spotlight som kommer den här ifrån Charlotte Tilbury. Jag har snurrat på den här så att den är igång liksom. Och sen trycker jag upp lite. Oh yeah. Ska vi se hur lik den är. Inte lik. Alldeles för mörk för att vara precis som spotlight. Men den kan ju vara fin ändå. Men jag tänker bara om man vill ha en exakt. Ja, ser ni vad fläcken här blir också. Okej. Den här gillar vi inte. Kan jag säga. Det här är i alla fall ingen. Det här var inte en lika fin dupp som. Det här var faktiskt en ganska ful dupp. På. Gud vad fläckig. En ganska ful dupp på Charlotte Tilbury. Jag ska testa och göra så här direkt tror jag. Skita i och dutta på ansiktet. Oj vad långt ner det kom nu. Det var det svåra med den här stora svampen då. Så jag kan dra upp det lite med en annan sida. Nej, det här var verkligen ingen fin. Den här skippar vi hörni. Jag har ju precis hittat de perfekta dupparna på de här. Finns ju finns ju tidigare videor. Men gud vad jag har tjatat om det. Charlotte Tilbury dupsen alltså. Men det är så jävla aktuellt tycker jag. Ja, den där var inte så fin. Jag vet inte om ni ser det, men den är ganska fläckig. Den här var ju ganska långt ner, det var inte mer meningen. Men om ni tittar på den här sidan så är den ganska fläckig vart den har satt sig. Och då har jag i stort sett inget puder. Jag har jättelite puder. Precis under ögonen och precis över eyelinern liksom. Älskar den här svampen! Oh my goodness! Läpp har vi kvar då. Jag har ju då ett sånt här kit som heter Sheer Hydration Nourishing Lip Gloss Balm och Lip Gloss med Hyaluronic Acid Spheres. Men jag har också en läpppenna. Den här kostade 4 pund för två produkter och den här kostar 2,50. Och jag tänkte att jag skulle testa den här först. Det står bara att det är en lip liner i färgen Berry Brown. Vi ska se här. Åh. Helvete så plastat. Herregud. Ja, okej. Då börjar vi. Oj, vad bred den var. Det ser ut som en brylpenna. Ja, jag använder skarpen. Superfin färg. Jag typ hatar inte heller formen. Faktiskt en jävligt nice form. Linjerna blir ganska breda. För mig gör det ingenting för jag ska strax blända ut den här. Ska bara, shit. Jag ska bara ta en liten pensel. Och går över så här. Men det blir ganska breda linjer om ni inte är det någonting ni vill ha. Jag gillar ju då att mjuka upp den här. Speciellt det här ska något ganska glossigt över. Så att det inte blir för hårt. Gud vad lätt det här att göra när man pratar. Käften Margareta. Gud jag är så torr om läpparna just nu. Och då är det ännu viktigare tycker jag att smeta ut läpparna så här. För att då går det ner i de fina linjerna så att inte läppglanset sen glider omkring. Men jag gillade verkligen färgen, gillade verkligen formen. Superfin färg, verkligen. Ska slita upp den här lilla läppsnutten. Wow. Okej. 4 fucking euros. Sött litet gloss. Åh, luktar ljuvligt. Okej. Love that for us. Åh, vad härligt orange det var. Men väldigt återfuktande. Eller alltså väldigt mjukt. Åh. Alla lite här också. Vilken tur att det är verkligen i ordning med idag. Mm. Perfect Pout Lip Gloss Balm. Kändes väldigt mjukt. Väldigt skönt på mina otroligt torra läppar. Älskar inte färgen. Önskar att jag hade valt en annan färg.
But it is what it is. Vi lägger också lite gloss över. Väldigt tunt gloss. Som sagt, väldigt läppoljig i konsistensen. Luktar ljuvligt. Ändå en helt okej, fin läppkombination, eller? Jag tycker typ det. Not angry about it. Var det det vi hade, eller? Ja, det jävla var det. Låt mig samla mina tankar. Så ska vi se, jag ska släppa ut dem här också. Ska vi se vad vi tyckte. Okej, alltså, där har vi det. Det jag kan säga är, om någon ni känner eller ni själva åker någonstans där det finns en Primark, då tycker jag definitivt att ni ska kika in den här sjuka Hollywood Flawless-dupen. Tinted Moisturizer är så himla fin. Den här svampen, om jag inte har tjatat nog, är helt ljuvlig. Den här kommer ni se mycket framöver, jag är helt övertygad. Och jag måste säga, oh, om ni verkligen har en doft som ni brukar, typ av doft som ni gillar, kika in parfymerna, alltså de är svintrevliga verkligen. Och allt det andra är typ OK eller bra och så. Fransarna superfina. Det här är ju återigen ett superbra deal med 15 stycken beauty blenders i ett paket. Den kostar ju då, för er som inte tittade på förra videon, 10 euro. Alltså en 100-lapp för 15 sminksvampar. Det var en kostnad här i Sverige. Så definitivt en bra stil. Tack för att ni kikade idag. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Och vill ni se mer såna här testa smink från, ja, men du vet, ställen som inte är så typiskt sminksar hemma, så kom ihåg att säga det till mig, så att när jag väl är borta så kan jag handla det. Så är det. Wow, vad du skriker, Margareta. Tur att ni strax ska gå, men jag hoppas att ni vaknar av det. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.